Nu är jag inte riktigt nöjd med den här ytan på de här panelbrädorna. Den är ganska så ruggig. Även lite fransig i kanten. Till skillnad från den här brädan. Här var sågbandet nytt. Och ytan är nästan som om den vore hyvlad. Nu är det så att jag har inte bara sågat panelbrädor mellan de här två. Utan jag har sågat ett helt gäng med ekstolpar. Det här är sista batchen. Vi har kört iväg de andra till en av våra delägare i Solskensvarmarna för att han ska spetsa dem. Vi håller på och stängslar i Solskensvarmarna. Då behöver vi många ekstolpar. Och vi har ju även egen skog. Så vi har sågat egna stolpar, men ek det är ju hårt alltså. Sågbladet jag har använt här till både ekstolparna och granpanelen, det är Håkanssons Silverlog 10. Och de funkar riktigt bra. Trots att vi har sågat rejäla dimensioner av både ek och ask som ju är hårda träslag. Så är det inget band som har gått av, ingen tand som har gått av eller så. Utan det har fungerat suveränt. Här kan man se att ytan på eken, det här är ju bland de sista stolparna som jag sågade innan jag gick tillbaka och sågade panel. Den är jättefin. Och när det blir så där lite slitet så märks det inte på eken. Men däremot på granen så är det mycket lättare att det blir en sån här ruggig yta. Den ytan hade inte varit något som helst problem om den här panelen skulle vara för slamfärg. Då ska den vara ruggig för att färgen ska fastna. Men i det här fallet så ska det sitta på ett boningshus som eventuellt ska målas med linoljefärg. Och då vill man ha en slät yta. Så nu tänker jag byta band på sågen och fortsätta att såga klart den här panelen. Nu är problemet att de här bladen är åt fel håll gentemot hur de ska sitta i sågen. Och då måste jag vända på detta bladet. Detta kan inte jag göra. Jag har försökt, men det har inte gått så bra hittills. Ja. Och sen gjorde han nedåt, eller? Mm. Och samtidigt så. Åh herregud. Du kan ju se först att du får en böj på den ner. Den ska gå ner i spetsen. Den måste ju flexa ner. Det är inte lätt. Du måste ha lite fart. Det går inte att... Det är nog bättre att du gör det nu. Det såg så enkelt ut på filmen. Ja, antagligen enkelt om man kan. Ja. Ha lite fler blad och jag kan väl träna på det där bladet som ändå var lite knäckt sen. Du bara gjorde det på en gång. Ja, okej. Du kan ju se här nu att vi ska ha tänderna, ska ju vara i den riktningen. Det man ska tänka på när man ska byta bandet, det är att den här guiden för bandet, att den är ganska långt in åt det hållet. För annars är den här i vägen. Den följer ju med guiden. Så om hjulet här är här i denna änden, då kommer den pinnen sticka ut här och då är det ganska svårt att trixa förbi bandet. Då har vi det nya bandet här. Och här kan man se på tänderna att de är riktade i den riktningen. Och jag vill ha dem i den här riktningen.
Och nu var ju min plan att jag skulle lära mig det här en gång för alla så att jag slipper att ringa på Christian varje gång som jag behöver använda ett nytt blad. Nu har vi första utmaningen och det är ju att få den att inte ligga så här. Ja, nu är planen att jag ska vrida händerna med rörelse inåt samtidigt som jag får en rörelse nedåt så. I teorin. Och då ska det bara vridas. Nej, ner i marken skulle jag inte. Ska bara gunga med bandet. Wow! Herregud! Det gick ju. Det var som katten. Undrar om det bara var nybörjartur. Eller det var det ju inte, för ni såg ju hur det gick förra gången. Men okej, nu är ju bandet rätt. Då tar vi väl och sätter dit det. Det här bandet är ganska brett. Jag tror det är 22 millimeter. Och då sticker det ut lite på vardera sida här om hjulet. Så jag har helt enkelt en känsla för hur mycket den ska sticka ut där. För att det ska stämma med den här guiderullen. Det är ju så att bandet här får inte lov att gå i baksidan på det här hjulet. Utan det ska ligga med några millimeters marginal här. För annars riskerar det att gå av då. Om det trycks bak mot det hjulet. Så nu sätter vi bandet. Så det sitter rätt runt hela så här. Så känner vi efter här med. Sen spänner jag åt den. Man får ju släppa efter på trycket ganska rejält när man ska sätta på ett nytt band. För det märks att det är lite kortare när det är nytt. Så annars får man inte på det. Så nu får vi veva runt här lite för att komma upp i rätt. 200 vill jag ha det på nu. Har man det på för lågt tryck här och börjar snurra runt bandet så är risken att det hoppar av ifrån hjulet så det inte ligger på rätt ställe. Så jag vill ha det på 200 nu. Sen snurrar vi runt lite här. Och då vill jag kolla att det ligger rätt här på den här guiderullen. Att det inte ligger för långt bak. Så då ser man att det är några millimeters marginal där. Det man ser här när man har snurrat runt, det är att trycket sjunker lite. Och det kommer det göra ännu mer när man har kört igång sågen första gången. Då släpper det lite. Så jag spänner upp den till 200 igen. Innan jag startar sågen då. Sen får man hålla lite koll på den här när man sågar. Så inte trycket förändras. Dels kan det sjunka lite helt normalt. Men skulle det till exempel öka eller sjunka drastiskt. Då är det ju någonting att det har gått snett. Eller på grund av någon kvist eller liknande i stocken. Så då får man reagera.
Det jag ser här nu, det är att den här manuella skalan står på 269 och det gör den här också. Vilket gör att jag behöver inte göra någon kalibrering eller justering utav höjden. Utan det har hållit sig sedan förra gången som jag sågade. Så då tar vi väl ett snitt nu och ser om det har blivit bättre. Nu är det 1 tum rakt av, så jag har satt den på 25 och sen kör vi Quick Program. För då får vi den att den ställer in sig på att köra bara 25 mm. Då tar vi Start Next Cut. Och så sparar vi det programmet. Då får vi köra igång spånsugen också. Kolla också så att delta Y-kopplingen, att den hinner slå om till delta-koppla då innan man börjar såga. Och nu ska vi även ha vatten. Nu ser vi här att den är mycket slätare än med det gamla bandet. Så då kan jag ta och såga klart panelen till grannen som behöver reparera lite på sitt hus. Så jag säger hej hej från Sundhult!